Hej och varmt välkomna till Lunds kommuns seminarium här i Öresundshuset i Visby under Almedalsveckan. Och vi ska ha seminarium här nu som heter Hur påverkar framtidens järnvägar våra städer? Mitt namn är Fredrik Ljunghill och jag är kommunalråd i Lunds kommun. Och det här ämnet är ju faktiskt högaktuellt för oss i Lund eftersom Södra stambanan passerar rakt igenom vår stadskärna. Och det medför ju sina utmaningar men också sina absoluta möjligheter. Och det är vad vi kommer att diskutera idag. Lund är en akademikerstad. Vi tycker ofta att vi vet bäst och det gör vi nog rätt ofta också. Men det är inte för inte som det finns ett tv-program som heter, eller fanns ett som heter Fråga Lund. Men här i Visby denna veckan så vill vi vända på perspektivet i våra seminarier och istället säga Lund frågar. Och vi kommer både fråga Lundabor och vi kommer fråga er i publiken. Och med de orden så vill jag då bjuda upp vår moderator Katarina Rolfsdotter Jansson på scen. Tack så mycket Fredrik. Tack. Tacka. Så, är ni beredda på att vifta lite med händerna idag? Kanske till och med ställa er upp en stund. Vi får se, vad bra. Vi ska börja faktiskt alldeles direkt med en film, men innan vi gör det så ska jag tala om, hej alla som tittar förresten på online, så ska jag tala om att ni blir filmade, det inledde Fredrik lite kort med, och vi, om ni inte vill bli det så sätter jag långt ut. Det finns också möjlighet att bli fotograferad eller risk hur man ser det, så att vill ni inte det så håller jag på sidorna. Så, Katarina Rolfsdotter Jansson heter jag jobbar med hållbar stadsutveckling som moderator, författare och föreläsare. Nu kör vi en film för att titta lite grann på premisserna för det här seminariet. Lunds centralstation är en av Sveriges mest pendlartäta stationer och en viktig knutpunkt både för Västkustbanan och Södra stambanan. Och för att tågtrafiken ska kunna flyta på bra i hela regionen är det därför viktigt att det fungerar här i Lund. En av våra utmaningar är flaskhalsen vid den trånga kurvan i södra Lund. En annan är att skapa en attraktiv miljö för de cirka 60 000 pendlare som dagligen pendlar till och från Lund. Både i dagsläget och framöver när höghastighetsjärnvägen passerar genom Lund. Under det här året kommer Trafikverket intensifiera arbetet med att utreda och belysa viktiga aspekter av höghastighetsjärnvägen. En viktig del är hur trafikeringen genom Lunds centrala delar ska ske och förutsättningarna för det framtida Lund C. För i tider då allt fler vill resa med tåg och godstrafiken ökar så ställs stora krav på infrastrukturen. Men vilka förändringar i städerna krävs? Hur tar vi vara på kulturhistoriska värden i våra städer, skapar en behaglig bullermiljö och säkra godstransporter samtidigt som vi möter en ökade efterfrågan på tågtrafik? Det här är frågeställningar som många kommuner delar med oss i Lunds kommun. Vad behöver vi som stad förbereda? Hur påverkar järnvägen och godstågen stadens utveckling? Och vilka värden är det främst vi ska värna? Ja, jag tänker innan vi bjuder upp resten av panelen, du ska vara kvar här Fredrik såklart, så skulle jag vilja fråga vilka här är, kommer eller bor i Lund? Upp med en hand. Det är bra, för detta är faktiskt inte bara en Lundafråga, så vi behöver ha blandat i publiken, så det tycker jag var jättebra. Nu ska vi se, nu ska vi välkomna upp Elin Gustafsson som är medlem i trafikutskottet, tidigare Lundapolitiker, socialdemokrat. Välkommen upp Elin. Vi har med oss Per Helgesson från SJ. SJ, han är så projektchef på SJ och pratar mycket om höghastighetståg. Vi har Lennart Andersson, regionaldirektör Syd, Trafikverket. Där har vi Lennart, välkommen upp. Och Ann-Marie Nilsson, kommunstyrelsens ordförande i Jönköping. Jag flyttar mig lite närmare här så alla får plats. Jag tycker de ska få en applåd. Även om det är tidigt på morgonen, va? Eller förmiddagen. Så bra. Jag vänder mig först till dig Per, för du representerar ju SJ som är den viktigaste kanske aktören. Trafikverket och kommunen är också viktiga. Men hur ser visionerna ut? Titta stort för järnvägssatsningarna i Sverige. Vår vision är att
Genom att bygga nya stambanor, bland annat den vi pratar om här och nu. Men också genom att bygga en snabb, fin järnväg längs Norrlandskusten och gärna även längs västkusten. Den är förberedd och graderar upp till 250. Kostar ett blygsamma pengar att göra det faktiskt. Och att knyta samman Stockholm och Oslo. Skapa en möjlighet att istället för 3-5 timmars restid mellan Stockholm och de stora regionala centra och våra grannhuvudstäder komma ner på 2-3 timmars restid och på så sätt skapa ett rundare Sverige. Det blir enklare att bosätta sig i förhållande till sin arbetsplats och alla behöver inte konkurrera på glödhet av bostadsmarknader i storstäderna. Skapa tillväxt och öka konkurrenskraft för Sverige. Tack så mycket Per. Lennart, vilka nationella planer utifrån Trafikverkets perspektiv är Lund berörd av? Ni har just upphandlat en konsult för en studiesträckan Hässleholm-Lund. Kan du berätta lite grann mer om vad som är på gång utifrån Trafikverkets perspektiv? Ja, men Lund är rätt lyckligt lottad nu, skulle jag säga. Vi har mycket aktiviteter på gång. Det kommer att bli mycket störningar de kommande åren som i sig genererar förbättrad tillgänglighet till Lunds stad och Lunds kommun. Vi har åtgärder på gång på E22, på gång på E6 och sen har vi fyrspåret som når fram till Ringvägen söder om stan. Och sen har vi då det här stora Hässleholm-Lund-projektet som kommer att tarva en hel del utredningsstudier och jättemycket samarbete med Lund för att hitta formerna för hur det här ska funka. Tidsperspektiv på liksom lite nya resultat, nya utkomningar som kan komma ut av den här upphandlingen av konsulten. Kan du ge oss lite siffror? Ja, vi kommer att ha en lokaliseringsstudie som är det första skedet i järnvägsplanen. Den är jätteviktig. Vi ska liksom, det är ju inte bara stadspassagerna i Lund och Hässleholm utan det hela sträckningen mellan städerna genom två ytterligare kommuner. Det tarvar lite tid, så 2022 någonstans är vi framme vid vad vi tror vi vill gå fram med i form av lokalisering. Tack Lennart. Elin, du har gått från att vara lokal politiker i Lund till att sitta i riksdagens trafikutskott. Och utifrån ditt nya perspektiv, som är mer hela riket, vad skulle du tycka är viktigt, eller vad tycker regeringen är viktigt i det här arbetet? Nej, men från regeringens sida så är det väldigt tydligt att vi måste bidra till att ställa om hela Sverige. Vi måste bli det första fossilfria välfärdslandet. Då måste vi investera i hållbara transporter i hela vårt land. Vi måste fokusera på att från norr till söder bygga ihop landet med hållbara transporter. Så att oavsett var man bor så ska man kunna resa hållbart. Och jag kan ju som lundabo väldigt mycket glädjas åt att just i Skåne och Lund händer väldigt mycket, precis som vi hör här. Så det här är väldigt prioriterat frågor från regeringen. Vi har ett helt nytt infrastrukturdepartement som väldigt tydligt visar på att det här är en av regeringens absoluta största prioriteter. Vi måste investera mer i infrastruktur och det gör vi nu, och stambanorna som vi hör här är ju en av de absoluta största prioriteterna, för att vi behöver mer kapacitet på järnvägen. Jag vill också lyfta att vi under förra mandatperioden gjorde ett stort arbete med att ta fram en ny nationell godsstrategi för att just kunna bidra till den gröna omställningen, flytta över mer gods från väg till järnväg och sjöfart. Och detta är jätteviktigt, inte minst för södra Sverige, att vi bidrar till det. Om vi tittar på samverkan lokal, regional, nationell, vad kan du säga om det perspektivet? Men jag kan väl också då som lundabo konstatera att Lund har ju kommit väldigt väl ut, och jag tycker det är ett väldigt gott exempel på hur man har jobbat från lokal nivå i Lund tillsammans med andra aktörer för att just samverka. Därför att den nationella nivån måste samverka med lokal och regional nivå för att vi ska kunna nå den här omställningen och faktiskt kunna bygga hållbara transporter i hela landet. Och där tycker jag att det här är ett väldigt gott exempel på det arbete som pågår. Det är inte färdigt utan vi är mitt uppe i det. Men arbetet med Sverigeförhandlingen och det arbete som man har lagt ner är ett väldigt gott exempel som jag tycker visar på precis så som vi måste jobba också i framtiden för att lyfta vad är de lokala perspektiven och förutsättningarna. Därför att den nationella nivån har den stora bilden, men vi måste också veta vad är förutsättningarna på lokal nivå, inte minst hur man i Skåne till exempel, men också i södra Sverige gemensamt har prioriterat och gått samman och faktiskt arbetat för att visa det här är den prioriterade vägen framåt. Så att jag skulle ändå vilja lyfta det som ett framgångsexempel. Nu gäller det att hålla fast vid det och fortsätta jobba i den riktningen. Ja, det har inte varit helt okomplicerat med Sverigeförhandling, det kan vi väl alla hålla med om. Filmen tog upp frågeställningen om värden. Vilka värden är det vi egentligen vill värna när vi gör de här stora satsningarna? Ann-Marie, du har ju jobbat utifrån ditt perspektiv i Jönköping. Hur har ni sett på värden ni vill värna och hur har det gått i er process?
Vi är ju inte riktigt så långt i processen när det gäller koppling till nya stambanor som vi gärna skulle vilja vara egentligen, vilket inte har hindrat oss att under väldigt många år jobba med infrastruktur när det gäller järnväg, för vi behöver verkligen mer järnväg. Vi behöver en större arbetsmarknadsregion. Det är viktigt för oss. Och då har vi ju kopplat ihop det med vår stadsutveckling och sett det som en viktig del i hur staden ska kunna fortsätta och utvecklas på ett bra sätt då. Där också stationsläget blir en väldigt viktig del i det arbetet. Och då har vi förmånen att kunna titta på ett område som idag är industriområde, så att det ligger inte mitt i centrum med all den komplexitet som det innebär. För det finns inte möjlighet, det är vår absoluta övertygelse att så är det inte. Men vi vill ha det så centralt som möjligt, därför att det ser vi är av stor betydelse. Vi har också tittat eller jobbat väldigt mycket med att försöka ha dialog med våra medborgare. För att de ska förstå vad det är vi gör, varför vi gör det, på vilket sätt. Få en uppfattning och en känsla vad det är vi ska göra. Därför att någonstans kommer man ju till det här när det ska bli verkstad. Och då är det ju rätt så komplicerat. Mm. Det är stora intrång. Mm. Det förändrar kanske stadsbilden. Och då är det viktigt att man har en dialog i tidigt skede. Det tror vi, så att medborgarna är med, förstår och kan bidra på det sättet. Och också känna att man kan ha ett visst inflytande på något vis. Mm. Vi ska strax höra vad Fredrik säger om Lunds invånares möjligheter till inflytande etc. Först ska vi titta på en film där vi ska få lite röster från Lund. Människor som inte är här men som fått tycka till lite grann om frågeställningen. Ja, man tänker ju på att folk bor ju lite överallt och jobbar på många andra platser. Och vill ju inte sitta allt för länge på tågen. Så jag tycker faktiskt, jag har själv åkt mycket genom, jag från Lund till Stockholm. Och då tog det en väldans lång tid att sitta på ett tåg. Så jag tycker inte det är fel. Nej, jag tycker inte att det är någonting att satsa på. Dels för pengarna som går till det kan gå till så mycket bättre grejer. För vi har redan tåg som fungerar, vi har redan tåg som kör till Stockholm och till Lund på relativt kort tid. Så jag tycker bara att hela idén är väldigt konstig. Jag tycker att de kan lägga de pengarna på mycket annat. Jag tycker absolut man ska behålla de gamla stadskärnorna som de har varit förut. Alltså. Jag gräva ner det kan man ju, det är det bästa om man hade kunnat gjort det. Men det kostar väl antagligen fruktansvärt mycket pengar. Det får jag bygga det ovanpå marken, men de kan ju ta den bit utanför stan istället. De behöver inte ha det mitt i stan. Det fattar jag inte varför de måste ha. Alltså. För man kan ta sig ut i utkanterna. Alltså. Alla människor som ska med tåget. Skulle du kunna tänka dig att bo här inne i stan, i den här fina stan, men ändå stå ut med lite buller för att vi ska kunna utveckla tågtrafiken? Ja, såklart. Ja, alltså, det tycker jag är en viktig grej. Lite buller kan väl alla ta? Ja, lite buller kan väl alla ta. Fredrik Ljunghild, det här var ju rätt så olika åsikter kring buller, höghastighetståg, stationsnära lägen eller inte, hur man bygger stationen. Vad säger du? Är det en rättvisande bild? Har du en sån bild av variationen på åsikter? Ja, min personliga bild är att råder rätt så delade meningar. Det beror ju lite på också var man bor i staden någonstans. Det var vissa som sa att man kanske skulle kunna, varför flyttar man inte järnvägen någonstans utanför stan där det inte stör någon, men samtidigt så vill vi ju att tågtrafik ska vara attraktivt, ska vara enkelt att ta sig dit och åka vidare och framförallt till Lund, och då måste det ju ligga hyfsat centralt också. Hela staden och stadskärnan är uppbyggd kring flödena som kommer till och från järnvägen bland annat. Så visst är det många delade meningar, och jag tycker det är viktigt att tänka på när man då, oavsett vad vi gör i framtiden med järnvägen, Södra stambanan och Lunds stadskärna, så är det viktigt att involvera människor och fråga vad de tycker. För vi bygger ju staden med människor och för människor. Men det menar jag inte att alla ska man ur huset och knacka sten och gräva, utan det är ju att vi bygger staden för de som bor där och de som ska besöka oss också. Så det är en gedigen uppgift att också liksom lyssna in och anpassa och samtidigt förhålla sig till Trafikverket och SJ och regeringen. Och, ja, eller hur?
Lena, du lyfter lite grann på... Nej, men alltså, det här är några inslag som speglar komplexiteten i den här frågan. Alltså, det är jättesvårt. Idag har vi inget rätt eller fel i hur det här ska lösas. Det ska funka trafikalt. Det ska vara en attraktiv stad. Och vi ska kunna finansiera det också. Alltså, det är ett antal spörsmål som vi måste bena i nu. Kommer ju Lund och vi och gnugga samman de här frågeställningarna tätt. Och Per, mitt i allt detta så pratar vi höghastighetsjärnväg och det finns fortfarande ett ganska stort motstånd. Det var ju en person här som tyckte att så fort behövde det kanske inte gå. Hur ser det ut utifrån SJs perspektiv? Hur tänker ni framöver? Vi är ju helt övertygade om att det kommer innebära en stor positiv förändring när det väl är på plats. Det skapar ju möjligheter att pendla mycket längre sträckor men inte på längre tid. Människor är beredda att åka ungefär en timme till jobbet och går det riktigt fort då kommer man längre tid på den timmen. Så det är en av de stora förändringarna här. Det andra är att järnvägarna är faktiskt i stort sett helt fulla. Det märker vi. Ni som åker tåg har märkt det, eller hur? Ja, hoppsan, det fanns ingen nattågsplats. Man får sitta upp. Det går att köra något längre tåg, men definitivt inte fler tåg. Så att med en befolkning som växer väldigt snabbt och med ett resande som faktiskt ökar ännu snabbare. Om tåget ska ens vara en möjlighet framöver och vi inte då ska behöva bygga mycket, mycket bredare vägar, då måste vi tillföra mer kapacitet. Och då är det nya spår. Oavsett vilken hastighet vi kör på de spåren så behövs det faktiskt fler spår. Elin? Ja, nej, men jag vill bara understryka precis det där, för att det är precis vad det handlar om. Men där tror jag att vi gemensamt måste vara ännu tydligare om att om vi ska kunna bidra till ett mer hållbart resande och faktiskt visa att det finns reella alternativ till flyget och få fler att kunna resa hållbart, så vet vi att tidsfaktorn till exempel är en väldigt viktig del att kunna korta restiden. Och vi vet också att vi ser att fler redan idag, som du själv var inne på, faktiskt väljer att resa med tåg, och vi vet att det är väldigt trångt. Vi behöver mer kapacitet. Vi har inte råd att inte göra detta, utan det här är en viktig investering för framtiden om vi faktiskt menar allvar med att dels se till, och som sagt som jag pratade om innan, med godstransporterna för att de ens ska få plats, men framförallt också persontrafiken. Så det här är otroligt viktigt, och just det här som vi har varit inne på med dialog, det handlar ju just om att lyfta upp det. Varför gör vi detta? Vad är det för värden vi skapar? Det handlar om hållbarhet, det handlar om att du ska kunna bo och leva i hela landet och faktiskt knyta ihop en arbetsmarknadsregion. Och framförallt också ut mot Europa, som vi inte heller ska glömma. Det är viktigt. Ja, det glömmer vi inte. Hoppas jag, Per. Elin tog upp det jag tänkte nämna. Att det handlar ju inte bara om persontrafik, även om jag representerar den. Utan det handlar ju minst lika mycket om godstrafik. I synnerhet när Fehmarn Bält-förbindelsen öppnar om ungefär 10 år. En stor del av Sveriges utrikesexport går genom Skåne. Jag tror att det är en lastbil var 15:e sekund på väg in eller ut ur landet. Och det kommer öka ännu mer. Så med de problem det medför. Med de problem det medför. Men det finns ett alternativ. Ett tåg var 40:e minut tar hand om de lastbilarna. Mm. Lennart? Det pågår ju överläggningar mellan regeringspartierna och de flesta övriga partier i riksdagen och kring nya stambanor och ny generation järnväg. Men det fina med det här projektet Hässleholm Lund är att det lever på sina egna meriter. Oberoende av om det blir ett sammanhängande system eller hur politiken väljer, så behöver vi ökad kapacitet Malmö, Lund, Hässleholm. För det är fullt som det är idag. Det märker vi ju absolut när vi sitter på tåget. Vi ska titta på en liten internationell utblick här. Titta på lite grann vad som har hänt i andra delar av världen. Vi börjar med Schweiz. Ska vi se om jag kan få fram en bild här. Där ska vi se. Det är kanske någon som har åkt här, de här fantastiska... Nej, ni ska inte gå ner än. Eller det kan stå vid sidan av om ni vill. Vi ska upp igen, banne mig, för att ni får mer frågor. Här har vi Gotthard-bastunneln, som är världens längsta järnvägstunnel till vänster. Och den är 57 kilometer lång och passerar cirka 250 tåg om dagen. Och för 2 år sedan så färdigställdes också det som kallas för Löschbergtunneln. Och vissa sträckor så ligger de här liksom lite ovanpå varandra. Den ligger 400 meter under den äldre tunneln. Så de har gjort en dubbelspårsvariant ovanpå varandra, kan man säga. För att undvika större förseningar i den nya tunneln så dirigeras alla tåg som är mer än 7 minuter försenade dirigeras ner till den äldre. Så det är ett sätt att undvika stockningarna. Och i den nya tunneln så kommer tågen upp i en hastighet på 250 km i timmen. Vi går vidare till Kina. De här maglev-tågen som går på magnetsystem, kan man säga, i Kina har vi 5 hastighetståglinjer i drift redan. Och en stor del av tågen i Kina ligger på de här
på de här pelarbanorna som är byggda av betong. Så man kan säga att det är en sorts broar. Och de svävar ju då över övrig infrastruktur. Och det drivs av så kallad magnetisk levitation. Det har varit en del olyckor, inte minst senare tid. Och det här tåget är i Shanghai. Och då avverkar en cirka 30 kilometer lång sträcka på 7 minuter. Vi går lite närmare oss i Nederländerna. Så har vi här... Här i Nederländerna har vi sedan 2017 en tågtrafik som till 100% drivs av vindkraft. Och här i Nederländerna är det ett land där man ger mycket utrymme till tåg och tågsatsningar. Man har jobbat systematiskt med stationernas utveckling. Så här ser vi en väldigt elegant station till vänster. Och man har gjort det i samarbete eller sammanhang när man har utvecklat nya höghastighetslinjer. Så det är ett intressant land att titta på. Projektet kallas för Urban Integration. Och man analyserar olika aspekter av stationsområdena. Och om liksom lite breda perspektiv kring stationerna, människornas liv i anslutning till. Och man har tittat på parametrar som att man behöver korta och överblickbara bytesfunktioner. Arkitekturen är viktig, det ser vi här. Manifesterande arkitektur, och man ska också kunna använda de här platserna till flera saker än bara transporter. Så. Innan vi bjuder upp resten, om ni, vi kan hoppa upp om ni vill, så skulle jag se lite grann vad ni tycker i publiken. Du har gjort en förstudie kring Lund, hur vi ska lösa genom trafiken där. Övertäckt är dyrast, visar förstudien. Spår på höjden skapar barriäreffekt. Den reflekterar tillbaka till det vi precis har sett. Och tar man det runt Lund så blir det mindre attraktivt för pendlare. Tre alternativ. Vi ska bara ha lite känsla i rummet för vad ni tycker skulle vara mest bäst utifrån ert perspektiv. Vi har alltså tunnel, överbyggd. Vi har på pelare och vi har utanför. De tre. Så ni som tycker att det skulle vara mest intressant att satsa på överbyggda, alltså en tunnel under, ställer upp. Eller upp med en hand. Vi ställer upp. Ni får röra på lite på. Upp och stå. Det är bra, lite motion så här. Vi sitter för mycket i Almedalen. Här har vi lite röster kring detta. Bra. Tittar vi i rummet. Vad kan vi ha någonstans? Vad säger du, Fredrik? Procentuellt. Där borta. Det är alla de som står längst bak också. Så att, ni får handen upp. Ni får sitta ner. Nej, de får handen upp. Handen upp på er som redan står. Utmärkt. På pelare, har vi någon som tycker det skulle vara ett intressant alternativ? Lite färre. Handen upp på er som redan står om ni tycker det. Tack, lite färre där på pelare. Och så pratar vi ett utanför Lund dragningssträckning. Nej, där är faktiskt några till bakom dig. Ja. Tack så mycket för ert bidrag. Lite reflektioner på svaren från panelen, vad säger ni? Är ni förvånade? Nej. Ann-Marie, du säger det nej utifrån Jönköpings perspektiv? Nej, det ser lite annorlunda ut. Jag vet att du gör det. Men säga, vi har ju sådana enorma höjder runt vår stad. Och det är ju, kan ju bli jättekomplicerat innan man kommer in i stan. Mm, så att säga. Det är ju enorma höjder. Mm. Men du är inte förvånad? Nej, men jag är inte förvånad. Det är klart att det känns väldigt tilltalande när det inte syns så mycket. Mm. Att man frigör någon sats yta ändå på det sättet. Så jag är inte så förvånad att man kan känna så. Fredrik? Ja, nej, alltså, jag är inte heller förvånad. Men det som är intressant också, jag vill bara kommentera det med bilderna. Det var ju intressant att se Nederländerna där. Mm. För att vi har pratat mycket om trafikslaget och hastighet och sånt. Men just det här viktiga att vi har ut stadsbyggnadsperspektiv, samhällsbyggnadsperspektiv. Det här med att det ska vara bekvämt, enkelt att göra byten. Och vi ska ha en vacker arkitektur i våra stadskärnor och så vidare. Då är det oavsett om man lägger det under jord eller på ovan mark eller hur man gör, så är det ju det som är mitt perspektiv egentligen också, att hur gör man för att det ska vara attraktivt att ta sig till tåget, finns det möjlighet för kommersiella ytor och så vidare. Så att det är, tycker jag, är väldigt viktigt att ha med sig oavsett vilken väg man väljer när det gäller fågelfisk eller mittemellan kanske man ska säga. Fågelfisk eller mittemellan, det var bra. Lennart? Nej, men jag är väl inte helt överraskad heller. Och det är ju alltid lätt att tycka och önska. Och det gör vi ju inför jul allihopa. Mm. Någonstans så tror jag man ska koppla det till kostnad i relation till nytta. Såklart. Och betalningsvilja och betalningsförmåga också för att få hela balansen i det hela. Mm. Lite tråkigt svar, men ja. Realistiskt svar kanske man ska säga det.
Ja, ett väntat i en sån här handuppräckning, definitivt. Ann-Marie? Jag kan hålla med om det, för det är viktigt. Men det är ju så att dels, så jag förstår ju att Trafikverket och staten måste tänka på kostnader också, vad som är rimligt. Men så är det ju för kommunen också. För att det är ju förenat med stora kostnader för vår del också. Och då måste ju det fungera i staden på ett bra sätt och skapa den här tillväxtmöjligheten. För det är ju så vi kan vara med och finansiera de delar som vi måste vara med och finansiera. Så att det där hänger ju ihop ändå på ett viktigt sätt. Vi jobbade ju med en form av arkitekttävling när det gällde en station där du, Lennart, också var med i juryn. Det tyckte du var rätt kul att vara med. Det var tycker spännande. Ja. Därför jag tror att det är viktigt att få lite inspel och att lära sig lite i en sån process. Vad är det för svårigheter man möter? Vad måste man tänka på? Hur kan det gestalta sig? Det är också ett bra sätt att visa invånarna hur det skulle kunna se ut. Och då tittar vi också på en station med många olika funktioner som verkligen ska kunna lyfta också en stadsdel på ett positivt sätt. Det är ju frågor som berör väldigt mycket. Detta är gjort i Lund också. Olika visioner har visats i tidningar och utställningar och det har tagits emot lite blandat kan man väl säga, beroende på hur det har gestaltats. Det är ju känsliga saker och Lund är ju en stadskärna, en medeltida stadskärna som är väldigt komplicerad att ta sig igenom. Per? Jag skulle understryka det Fredrik var inne på här, att det för att det ska vara attraktivt att använda och faktiskt komma till användning på det sätt som man ser att det finns en efterfrågan på, så är det väldigt viktigt att antingen ligger stationen centralt eller med en väldigt bra koppling till det centrala, och då är det spårväg eller någonting sånt. För hamnar det på ett gärde en bit utanför så visar alla internationell erfarenhet att då blir det ingen framgång. Då hittar inte människorna dit alls på samma sätt. Mm. Tack för inspelet. Vi har pratat lite grann inne tidigare, du har nämnt Per Godståg och Lennart också varit inne på lite grann. Hur kan vi skapa en rimlig bullernivå, Fredrik, utifrån ett kommunalt perspektiv om vi nu hamnar med en dragning som är genom staden och ökad godstrafik, det låter. Hur förhåller sig kommunens planering till detta? Alltså jag tror att acceptansen för ökat buller eller dagens buller överhuvudtaget på grund av gods är ganska låg egentligen. Mm. Jag menar, vi kan ju motivera här idag buller. Man säger ökat resande, folk ska kunna pendla mer. Vi ska korta avstånden, göra Sverige mindre och mer runt. Men det tror jag inte de flesta tänker på när det gäller godstrafiken, som dessutom kan bestå av farligt gods ibland. Det är någonting vi måste tala om också. Och visst, man kanske kan tänka sig olika tekniska lösningar på vissa isolerade ställen med övertäckning och så vidare. Men på lång, lång sikt så tror jag att godset måste bort från marknivån genom Lund. Och vi tittar ju som sagt även på att få bort persontrafiken. Men vi är väldigt tacksamma för att vi har den såklart. Mm. Det är inget lätt dilemma det här. Vad säger Lennart om buller? Nej, men alltså det är ju ingen fråga en kom för Lund. Alltså det pågår en stor debatt just nu i Tyskland om godståg och hur de bullrar. Och det pågår också en översyn i EUs regelverk kring de här frågorna. Och de godstågen som går inom Tyskland kommer ju till Lund också. Alltså, så jag menar, det kommer ju i sig att innebära någon typ av förbättring. Och sen, jag hänvisar konsekvent till det lokaliseringsstudiejobb vi ska göra. Och den slutliga lösningen kommer innebära att det blir en schysst boendemiljö genom Lund, vare sig det blir det ena eller det andra. På något sätt så går det att lösa, menar du? Ja. Innan vi låter Elin komma in så vill jag också få en liten... Vi kör hand upp. Det blev lite komplicerat med ni som stod redan där borta. Hand upp, ni som tycker att det skulle vara acceptabelt att ha lite mer buller för att få mer gods på järnväg. Upp med en hand. Lite samhällsfråga här kanske. Ja, det verkar vara rätt så hög acceptans. Men jag misstänker att de som sitter här är rätt så intresserade av tågtrafik generellt. Kanske, så att det, ja. Lite mer än 50%, Fredrik. Elin? Nej, men jag vill bara lyfta, som jag sa tidigare, så utifrån arbetet med den nationella godstransportstrategin så är ju det här ett viktigt arbete som också kommer behöva följa. Därför att om vi nu faktiskt ska kunna transportera och överflytta mer gods från väg till järnväg och sjöfart och faktiskt få mer hållbara godstransporter, så är ju bullerfrågan jätteviktig. Inte bara som vi hörde här för Lunds del, utan från ett nationellt perspektiv så är ju det någonting vi måste jobba ännu mer med utifrån ett mer strukturellt perspektiv i hela landet. Inte bara i
Lund som det här är en fråga, utan vi måste hantera det på många andra ställen för att vi ska kunna, som vi har varit inne på, få större acceptans och kunna överflytta mer gods. Så det är helt nödvändigt att vi gör det, och det tycker jag är den viktigaste utgångspunkten i detta. Vi kan inte tillåta att så mycket godstransporter och så mycket går på väg som det gör idag, utan där behöver vi en överflyttning, och då måste vi vara konstruktiva och hitta en lösning som funkar. Mm. Per, har du några inspel kring gods och buller? Ja, det får man ju titta på egentligen, utformningen av banan. Mm. Det man skulle kunna reflektera över är att det låter ju attraktivt att gräva ner, men det finns väldigt strikta regler för tunnellösningar och gods. Och utifrån farlig godsaspekt inte minst? Ja, inte minst. Mm. Och jag tror att nattetid så är det stora begränsningar. Och det gäller ju att hitta en lösning så vi inte så att säga skär av en av våra stora export- och importpulsådror lagom till att volymerna kommer öka när firman bält öppnar. Det sitter ju många tågintresserade och infrastrukturintresserade människor här. Jag tänker att vi passar på att låta er ställa några frågor till panelen. Ska vi se om vi har en... Aida, vill du vara lite löpare, mikrofonlöpare? Säg gärna ditt namn och om du representerar någon specifik myndighet, det har vi längst bak. Eller organisation eller företag. Hej, mitt namn är Peter Christensen. Jag bor i København. Hög grupp, tack. Og jeg jobber for Banedanmark, altså Baneverket i København, og har derfor masser af kontakt med svenske kollegaer og sådan. Ikke? Det, som jeg vil sige til panelet her, det er, at altså for bare en vække siden, så havde vi jo en transportminister, som sagde, jernvæggen tilhører fortiden, bilen og fremtiden. Oi. For en vække siden fik vi en ny regering, en rød-grøn regering, og det skal ni udnytte. Vi har det her projekt, som hedder Femern-projektet, som er en ny jern- og biltunnel mellem Rødby og Puttgarden, altså Tyskland og Øst-Danmark. Og det kommer ligesom til at bevirke, at der kommer til at være mere mulighed for person- og godstrafik op gennem Skandinavien. Og der kunne vi godt tænke os, at ni svenskere kom lidt mere på banen for at hjælpe med det her projekt, som er vældig, vældig dyrt. Fordi i fremtiden, når den forbindelse åbner, så kommer ni til at være glade for, at det er hent. Mm. Har du en specifik fråga, eller var mere en opmuntrende? Ja, det var faktisk mere en opmuntrende. Ja. Mm. Men jeg har et fråge til Per fra SJ. Når ni kommer til at have nye høghastighedstog, tror ni, at der vil være mulighed for at kunne tage cyklen med på toget? Det er et problem, som vi danskere, og jeg tror også mange svenskere, ser med SJ, at det er umuligt at få en cykel med på et SJ-tog. Tak for uppmuntran, tak for spørgsmål. Femern Bælt kan vi også kommentere lite grann, men cykelfrågan tar vi først. Nu går det inte att ta med cykel på långdistanståg på ett bra sätt. Vi tittar på, i och med att det också är en trend och en efterfrågan på det, hur ska vi bättre kunna hantera det framöver? Så att vi håller ju på och investerar i nya tåg. Så det är ju en komponent i utvärderingen av hur ska vi utforma de tågen. Men facit, det har jag inte här och nu. Mm. Elin, cykel på tåg? Ja, men bara väldigt kort vill jag säga att det är ju helt i linje med i den inriktningen som vi vill ha från ett nationellt perspektiv. När man har ett hela resan-perspektivet, du ska kunna ta det från dörr till dörr och resa hållbart. Och det är en fråga som också diskuteras i Europaparlamentet utifrån större europeiskt perspektiv. Hur vi ska kunna främja fler att också kunna ta cykeln och sen ta tåget och så. Så jag vill bara understryka att det är jätteviktigt och något som vi jobbar väldigt mycket med både nationellt. Men som vi behöver samarbeta mer kring också i EU för att få gemensam samsyn i flera länder. Mm. Femern Bælt, mer på banan. Är vi inte tillräckligt mycket på banan på Femern Bælt, Lennart? Vi är med på banans planeringsmässigt. Vi vet vad som kommer troligen 2028 och sen får vi ta höjd för det. Vi jobbar ju om våra nationella planer successivt. Det kommer inte innebära att Öresundsbron kantrar på grund av Femern Bælt-förbindelsen. Där finns kapacitet. Det är landanslutningarna på svensk och dansk sida som måste trimmas upp och förbättras i första hand. Mm. Och det jobbar vi tillsammans med kollegorna i Danmark kring hur vi kan göra de här förbättringarna. Kastrup och på Öresundsbanan på skånsk sida. Mm. Och vi pratar en eventuell HH-förbindelse också. Så det finns... Det gör vi. Så vi är inte helt överraskade när det kommer. Låter det bra? Inte helt överraskade? Ja. Ja. Nu har du ingen mikrofon så tyvärr. Nu får vi vidare med en annan fråga. Ska vi se? Är det någon som har en fråga här? Upp en hand där bak. Hej. Brita heter jag. Jag jobbar på BRIA, brand- och riskingenjören.
Och vi jobbar ju mycket i infrastrukturen i Stockholm med tunnelbana och slussenprojekt och övrigt. Men det är väldigt intressant för det är mycket farlig gods och jag tänker på det här att bygga under mark. Hur ser ni på riskfrågor kopplat till det? Alltså är det en utmaning att det är så mycket farlig transport också? Du har ju varit in lite grann på det Per, vill du utveckla? Vi har inte den typen av transporter. Jag tror det är mer Lennarts fackområde det här snarare än mitt. Vi kör ju inte gods, vi kör inga tåg alls, men vi är ju väl medvetna om att lägger man godståg och framförallt farligt gods i en tunnel, alltså det är säkerhetsrestriktioner som kan innebära begränsningar för persontrafik. En tunnellösning innebär också en minskad flexibilitet i ett stört läge att kunna nyttja samtliga spår som är lite lättare i ett markläge. Men det är sådana frågeställningar som är komplexa, definitivt pågår just nu de frågeställningarna kring en överdäckning vid Stockholm C. Och det är frågor som måste växlas ut. Mm. Och man har gjort det, vi tittade tidigare i Schweiz, där har man gjort det där ju jättelånga tågtunnlar där det går mycket gods. Så att det låter ju som att det är möjligt, men det är stora frågor. Fredrik? Ja, nej, vi i Lund vi har inte alls landat egentligen i vilken lösning vi vill ha. Däremot så vill vi titta på alla på att göra tunnel eller ska det gå kvar i marknivå eller vad ska vi göra egentligen. Men som sagt, det funkar väl på annat håll med tunnlar. Men sen är ju kanske svensk lagstiftning har sina... gör att det finns andra begränsningar i Sverige än kanske i Schweiz eller Tyskland. Eller vad det är. Så det är ju också någonting. Och det kanske är någonting för den nationella nivån att titta på också. Jag vet inte. Tack så mycket Fredrik. Har vi fler frågor från publiken här längst bak? Har vi en och sen har vi en här. Härligt. Aida, vill du gå upp till den längst bak? Hej, tack. Carl Kjellberg, jag är engagerad i Grön Ungdom. De här två frågorna som vi diskuterat, framförallt Lund och Öresund men även Fehmarn Bält, är ju europeiskt väldigt viktiga projekt. Hur har ni haft kontakt med europeiska institutioner? Hur ser intresset ut från EU att dela både finansiering och planering för ett mer europeiskt perspektiv? Tack för den frågan. Vem vill svara? Nej, men vi är intresserade av att jobba med Payback från Bryssel, det lovar jag. Payback från Bryssel, ja, underbart. I alla möjliga sammanhang. Kan vi utöka statsbudgeten så är det angeläget. Och vi jobbar fortlöpande med ansökningar kring fyrspåret mellan Lund och Malmö. Kring Hässleholm-Lund kommer vi att jobba intensivt med de frågorna också. Vi har EU-pengar också för Helsingborg-Helsingörsförbindelsen som vi jobbar med. Så det är en bra inkomstkälla, helt rätt. Tack för inspelet. Vi har en fråga där bak och sen har vi en här i mitten. Mikael Rubin, kommunstyrelsens ordförande i Trelleborgs kommun. Hur involverar ni Trelleborg och godstrafiken den vägen? För vi tar gärna emot den om inte ni vill ha den genom Lund. Ah. Ja. Vem vill hugga på den? Jag tror att det är Lennart igen. Är det jag igen? Alltså godset och näringen finner ju sina vägar utifrån vad som är ekonomiskt lönsamt och var man kommer fram. Är det begränsningar i kapaciteten i någon del så hittar man en annan lösning. Näringen är ganska så kreativ i det avseendet. Vi vet ju att ni är den största inkörsporten för ro-ro-trafik i hela landet. Så Trelleborg är jätteviktig i det avseendet. Men man kan inte lägga alla äggen i en korg utan vi har just där vi har Trelleborg, vi har CMP, alltså Malmö. Köpenhamn och vi har Helsingborgs hamn. De är ju jätteviktiga komplement vad gäller inflödet av gods i vårt land. Elin? Ja, men jag måste ju bara understryka att precis som vi hörde här så det är ju otroligt viktigt att se till hamnarnas betydelse och se just som jag sa att vi, när vi säger att vi ska flytta över mer gods till både sjöfart och järnväg så är ju Trelleborgs perspektiv, Ystads perspektiv jätteviktiga, särskilt i vårt Öresunds perspektiv. Så att det är ju någonting som vi absolut tittar på den nationella nivån och knyter ihop och har dialog med både hamnarna i Ystad och Trelleborg för att det här ska kunna fortsätta bli ett bättre arbete framöver så att vi faktiskt kan då se till att transportera det här godset på ett bra sätt. Det är inte en bra situation i Trelleborg idag med allt det som kommer från hamnen. Det behöver förbättras och där måste vi se till de lokala perspektiven precis som vi har varit inne på. Det är inte bara Lund, det är inte bara Trelleborg. Vi måste se från det nationella perspektivet hur fungerar det på den lokala nivån. Per? Hamnarna är också väldigt intressanta för långväga persontrafik, inte minst natttrafiken.
Och nu kommer det vara svårt att ta sig genom Danmark till stor del fram till att den nya Fehmarn Bält-förbindelsen öppnar. Så vi hoppas ju innerligt att även kommande färjor utrustas med järnvägsspår. Så att det inte blir renodlade... Tummen upp där borta. Ja. Mm. Ska vi se, vi hade en fråga till i mitten här. Ja, jag har en fråga direkt till Fredrik. För Moderaterna har ju nu bytt åsikt och vill inte längre bygga höghastighetsbanor. Står du bakom det här? Alltså jag vill ju givetvis att Lund får så mycket trafik som möjligt. Och vad det blir för tekniska lösningar för det, det... Ja, jag ser det ur stadsbyggnadsperspektiv idag. Liksom. Och oavsett om det, som vi hörde innan, oavsett om det är höghastighetsjärnväg eller om det byggs ut för citationstecken vanliga tåg, så kommer ju vi i Lund behöva se på hur ska vi lösa den ökade trafiken och buller och annan påverkan som sker lokalt. Så att jag tycker ju att det är en nationell fråga som sagt, och vi planerar utifrån vad som kommer sen. Mm. Ett så kallat pragmatiskt svar. Nu ska vi se. En fråga till från dig igen här bak kan vi ta. Ja, tack. Jag ska, först vill jag bara komma med en liten uppsummering på det med Trelleborg-förbindelsen, som den här sa tidigare. Det som vi i Danmark som har intresse för järnvägstrafiken i Nordeuropa är att man skulle intensivera godstrafiken från Tyskland upp genom Trelleborg och så på det andra sätt intensivera persontrafiken genom Danmark. Och där vill vi ju gärna ha att SJ:s nya nattåg som ska köra ned till Hamburg och så vidare, att de ska köra genom København och inte Trelleborg. Ja, nu kommer så mitt fråga till Per från SJ. När jag åker med SJ upp till Norrland, till exempel Kiruna och Luleå och så vidare, som ju alltid går genom Lund när man kommer från København, så vill jag först säga att det är alltid en otroligt behaglig resa och ni gör det bättre än vi gör det i Danmark, helt klart. Men när jag med Norwegian kan komma långt, långt billigare upp till till exempel Kiruna än jag kan med SJ, så är det lite trist. Jag har hört för nyligen att den danske SJ-koncernchef, affärschef heter det, i Danmark, han sa att nu är SJ självfinansierad. Alltså SJ får ingen stöd av staten mer i Sverige. Fordi det går så godt for SJ. Og så undrer det mig, at priserne fortfarande er så høje, når man åker langt med SJ. Tak. SJ har inte fått stöd från staten på 15 år. Så vi har gått med vinst i 15 år. Vad gäller priser så flyget, precis som vi, använder vad man kallar dynamisk prissättning. Beroende på hur långt i förväg du köper din biljett så får du olika priser. Och jämför du våra högsta priser med flygets lägsta, då är tåget ibland dyrare. Men jämför du genomsnittspriserna, då är tåget faktiskt i stort sett alltid billigare än flygalternativet på de sträckor där du har båda möjligheterna. Så att det är en fråga om egentligen när du köper din biljett för båda alternativen. Mm. Tack för det. Vi hinner med en publikfråga till. Om det är någon som vill ställa en fråga till, ska vi se. Vi har en längst bak där. Hej, jag heter Johan Rustin. Jag har varit vd i Copenhagen Malmö Port tidigare. Och jag tycker det är väldigt kul att höra den här frågeställningen att man ska ha järnväg Sverige igen. Men vem ska finansiera det? Det var en kort och koncis fråga. Det finns ju ingen infrastruktur till och från hamnarna när det gäller järnväg. Ja? Johan, ingen infrastruktur till hamnarna? Bristfällig infrastruktur till hamnarna, tycker Johan Restin. Vem ska finansiera detta? Vi tar ett snabbt svar på den, Lennart. Ja, det ska väl du och jag göra över skattsedeln, Johan. Alltså, det finns ju en infrastruktur och ibland så vet jag att där är brister i kapaciteten. Det är det hela järnvägssystemet. Men alltså, vi får någonstans utifrån behoven så får vi försöka bygga på hela tiden. Vissa perioder så går det faktiskt inte jättemycket gods på hamnarna. Vissa perioder är det lite mer. Vi ska hålla oss tillbaka lite grann till genom Lund och den frågeställningen. Elin, har du något sista inspel här? För nu tittar jag på klockan.
Ja, nej, men jag ville bara understryka på att det är just kapacitet som behövs. Mm. Och jag sa innan att vi har inte råd att inte göra de här investeringarna. Och jag tycker det känns väldigt oroande att vi nu inte har en så bred majoritet nationellt för att investera just ökad kapacitet, nya stambanor. Det är helt nödvändigt. Så det är väl en slutsats på, från de här inspelen som vi har fått här. Det här är helt nödvändigt. Vi måste få ökad kapacitet både för godset men också persontrafiken. Och där hoppas jag, ju precis som vi hörde innan också från Jönköping, att vi hade önskat att det hade gått ännu snabbare. Det här är helt nödvändigt och jag hoppas att vi med gemensamma krafter faktiskt kan se till att snabba på det här arbetet för alla de som bor och verkar i hela vårt land. En sista inspel från Per här, så behöver jag lämna över sista ordet. Helt kort för att sätta saker i ett perspektiv. På 50-60-talet investerade vi dubbelt så mycket i vägar och järnvägar som vi gjort de senaste 40 åren. Så i 40 år har pengarna inte räckt till både och, utan vi har byggt motorvägar och nya vägar i huvudsak. Så vi har en 40-årig infrastrukturskuld och kapacitetsskuld att ta i kapp på järnvägen. Det är för, så att säga, startpunkten för den här resan. Jag vet att jag ser, Lena, att du behöver säga någonting också. Ja, jättesnabbt. Nej, men alltså, vi har ju möjligheter till trimningsåtgärder. Peka på de flaskhalsarna så får vi se hur vi kan tackla dem. Mm. Vi har möjligheter upp till 100 miljoner. Där får man en hel del järnvägstrimningar i det perspektivet. Vi har en näringslivspott årligen nu i regeringens infraproposition. Så det finns. Det finns möjlighet och ja. Dialog bjuds in till. Tack så mycket alla ni som har deltagit för panelen. Ann-Marie, Lennart, Per och Elin. Stanna kvar och så tycker jag att vi ska bara lämna sista ord till Fredrik. Inledningen var ju Lundfråga och vad har nu Lund fått för svar? Lite grann från publiken, från panelen kring de här komplexa frågorna får man väl säga. Det jag tar med mig härifrån idag, det är att vi kan inte diskutera infrastruktur och allra minst infrastruktur genom Lund och Södra stambanan utan att också prata nationell infrastruktur, Fehmarn Bält, Trelleborg var uppe för samtal och vi pratar hamnar, vi pratar resa norrut och så vidare. Så att det visar ju klart och tydligt att det som sker i Lund är ju faktiskt en regional, nationell, kanske en europeisk fråga också. Och därför tycker vi att oavsett om det blir lösningar under mark, på stolpar, utanför staden eller hur man nu gör, så måste vi som lokalbor givetvis ha mycket input på vad som sker. Och sen tycker jag att finansiering och liknande också måste komma ovanifrån. För vi kan inte förväntas bära anpassningar till ökad trafik själva. Mm. Tack så mycket Fredrik Ljunghill och tack så mycket panelen återigen. Dialogen fortsätter, eller hur? Och vi trycker på för våra olika intresseområden för att få till den bästa av världar i denna transport. Trånga sektor som vi behöver utveckla. Tack så mycket. Tack. Tack.